Hej allesammans och välkomna till Godmorgon Gotland med mig Marcus Jonsson och Gustav Kasselstrand, partiledare för Alternativ för Sverige. Igår var det ju Moderaternas dag i Almedalen. Nu när du har sovit på saken, Gustav, har du fått några fler reflektioner kring Kristerssons tal? Nej, jag står fast vid min analys som jag presenterade för tittarna igår kväll direkt från Almedalsparken. Och nu har jag glömt bort Moderaterna och fokuserar på en ny dag med nya möjligheter. Och det är ju alltså Vänsterpartiet kommunisternas dag här i Almedalen. Så att Jonas Sjöstedt håller tal ikväll i Almedalsparken och vi har en lång dag framför oss. Vi ska också hålla torgmöte nu i vanlig ordning 13.00 på Donners plats. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om Vänsterpartiet, men först så måste vi ändå lyfta upp vad som faktiskt händer och sker i Sverige nu. Nu vaknade vi upp till ännu en nyhet om nya skjutningar. Idag var det i Växjö, eller i natt i Växjö, en person som har blivit skjuten. Och så länge vi inte får information om något annat så antar man väl att det är kriminella invandrargäng som gör upp om droghandel och annat. Jag tänkte fråga dig, Gustav, om du var Sveriges statsminister och du vaknade upp dag efter dag efter dag med de här nyheterna om skjutningarna, vad skulle du göra då? Alltså först och främst måste man ju kalla saker vid dess rätta namn, och det som pågår i Sverige, det är en epidemi. Det här är ett akut tillstånd där människor skjuter ihjäl varandra på öppen gata. Och det är inte bara skjutningar, utan det är ett besinningslöst våld som breder ut sig. Det är så vanligt att vi inte reagerar längre. När man pratar om den senaste skjutningen så är det svårt att veta om man menar den i Malmö eller Stockholm eller nu i Växjö. Så att det letar sig in i alla städer, i alla områden. Förr eller senare så kommer det skjutas i stort sett i varenda område i Sverige. Så att man måste först och främst adressera det här som ett problem. Det är ett akut problem som måste lösas. Vi måste vara överens om att det är fullständigt oacceptabelt att människor skjuter ihjäl varandra på öppen gata. Det är bara en tidsfråga innan tredje man dras in i det här och blir ihjälskjuten på väg till stan. Så det är det absolut första, och till och med det vägrar ju politikerna göra. Eftersom man lever i den här förnekelsefasen så får vi se Morgan Johansson, alltså justitieministern, säga att det går i rätt riktning. Det blir färre och färre skjutningar. Polisen i Malmö har också gått ut och sagt att skjutningarna är ett allt mindre problem. Vilket ju inte stämmer. Vilket absolut inte stämmer. Det är en total lögn. Alltså total förnekelse lever man i. Och när man väl har identifierat problemet som akut och som sådant att det måste lösas, så får man ju titta på vilka åtgärder som skulle kunna göras men som man inte har gjort tidigare. Det vill säga, om vi bara gör sådana åtgärder som vi har ägnat oss åt i 30 års tid, då kommer vi inte lösa problemet. Kaffe och kaka åt brottslingar och olika meningslösa kampanjer från polisen som heter sluta skjut, eller kanske tafsa inte armband som Dan Eliasson ville att vi skulle dela ut till möjligen då alla offer för invandrarnas sexualbrottslighet. Men det vi inte har testat, det är ju att ha resoluta åtgärder mot de kriminella. Livstidsutvisning om du begår något brott i Sverige. Dra in medborgarskapet. Har du fått medborgarskap, har invandrarbakgrund, ja, men då drar vi in det och skickar tillbaka dig till ditt hemland eller det land som du har starkast koppling till. Så att du måste hela tiden ha en armé, ett batteri av olika åtgärder som syftar till att få ut kriminella människor, oduglingar, skumraskfigurer ur Sverige. Och det har man ju inte nu, utan nu vill man ju integrera dem. Ulf Kristersson pratade igår om att människor som är kriminella, de måste lära sig svenska. För då är de inte kriminella längre, och det stämmer tyvärr inte. Utan det enda som fungerar, det är ju livstidsutvisning för den här typen av ligister. Och då tror jag att återvandringsverket skulle kunna göra ett väldigt bra jobb där. Men då krävs det att vi inrättar ett återvandringsverk som får till uppgift direkt att har du en brottsling så kommer återvandringsverket arbeta intensivt med att den här brottslingen får lämna landet. Med någon form av avtal kan man ju ha med fängelser i brottslingens hemland. För jag är inte intresserad av att den här brottslingen ska sitta på svenskt fängelse med hotellstandard i 15-20 års tid, utan den här brottslingen ska ju åka till ett fängelse i Irak eller Afghanistan. Eller om de länderna inte tar emot den här brottslingen, så kan vi leasa fängelseplatser i Vitryssland till exempel och betala dem en peng för att ta emot de här kriminella. Så att en sån resolut kriminalpolitik skulle ju på kort tid få det mest akuta problemet att försvinna. Men det räcker inte. Och det är viktigt att inse att så länge vi har kvar
alldeles för många missanpassade invandrare i Sverige så kommer problemen att fortsätta. Och vi kan inte vänta tills de har skjutit ihjäl människor eller huggit ihjäl kvinnor som de gjorde nu i Kiel häromdagen. Utan det skulle vara alldeles för kostsamt och alldeles för bestialiskt att låta dem begå brotten innan vi skickar hem dem. Och det är därför det är så viktigt att vi får till stånd en aktiv återvandringspolitik av invandrare som har kommit hit och som på olika sätt befinner sig i riskzoner för det här eller som vi vet är överrepresenterade i brottslighet eller invandrare som har kommit hit och varit illegala eller liknande. Och därför tror jag att skickar vi hem minst 500 000 missanpassade invandrare, då slipper vi ju i stort sett all den här typen av brottslighet. Skjutningar och gruppvåldtäkter och så vidare, det kommer ju vara ett minneblott i framtidens Sverige när vi har genomfört den stora återvandringen. Så det här med att ha en väldigt strikt kriminalpolitik, det är ju mest ett sätt att hantera problemet akut nu. Men en långsiktig lösning på problemet, det är alltså återvandringen. Sverige kommer vara världens tryggaste land efter återvandringen. En sak som slår mig, det är ju hur de här förslagen på lösningar har ju egentligen inte ändrats någonting trots att kriminaliteten och brottsligheten har blivit så mycket grövre i Sverige. Alltså redan när vi var tonåringar för 15-20 år sedan så fanns det ju stora problem kring massinvandringen som inte var av samma art som idag. Det var inte samma besinningslösa våld på den tiden. Men förslagen på lösningar från politiker var ju samma sak. Det var mer integration, språkkunskaper, och de ska bli svenskar och så vidare. Men de vill ju inte bli det. Mm. Varför skulle en invandrare som inte klarar av skolan men kan tjäna 20 000 i veckan på att sälja droger, varför skulle han vilja assimilera sin samhälle som han föraktar? Det är en total naivitet och en total... Man missförstår ju själva människans natur när man ska driva de här galna förslagen. Och den här naiviteten kommer ju nu tillbaka och biter de styrande i svansen, och framförallt de som är lojala till de styrande. Och då tänker jag ju på den svenska medelklassen. Mm. Vi pratade ju lite grann om det igår på torgmötet, Gustav. Och det har kommit nya artiklar om det idag, hur medelklassens barn, svenska barn, nu ses som lätta offer för lite äldre invandrarbarn och invandrarungdomar som utsätter dem för rån och stölder av olika slag. Mm. Och det här är ju en frukt av den här svenska blåögda synen på det här, vad det är för människor vi har låtit invandra till vårt land. Ja, alltså man kan ju gissa att inom en ganska snar framtid, när det är politikernas egna barn som rånas och våldtas, då kommer det bli en stor samhällsfråga det här. Då kommer det skrivas om det i medierna. Och det är väl det som börjar ske nu, att när den lite löst definierade medelklassen själva får sina barn utsatta för det här förnedrande våldet eller den förnedrande kriminaliteten i allmänhet, då blir det en samhällsdebatt av det. Och tyvärr är det så politikerklassen fungerar, att de problem som har funnits länge över hela Sverige har man egentligen blundat för och inte velat se, för att det har inte drabbat en själv i alla fall. Så, de som har drabbats av det här tidigare har ju fått höra att de är rasister och främlingsfientliga. Absolut. Det har ju varit standardsvaret. Men som sagt, när det blir deras egna barn som drabbas, då är det plötsligt legitimt att kritisera det. Men det är intressant det du nämner, att samhället, det svenska samhället, är naivt och har en övertro på att allting löser sig om vi bara har lite snällare och godare förslag. Vi ska inte ha några så kallade tuffa, radikala lösningar. För det skapar bara ännu mer problem, brukar man hävda i Sverige. Men grejen är, de här mjuka förslagen funkar ju på liksom svenska värstingar, om man säger så. Bättre i alla fall än på... Absolut. Men när det gäller den här typen av importerade brottslingar, så de förstår inte ett språk av att vi ska fika med varandra och dricka kaffe som du och jag gör nu. Det är inte ett straff för dem. Nej. Och det är där man har provat i Sverige. Det enda språk de förstår, det är att man sätter hårt mot hårt. Alltså, polis måste vara stenhård mot kriminella invandrargäng. Det är det enda språk de begriper. Och ändå så är det reportage efter reportage om att nu ska polisen bli kompis med invandrargängen i Rinkeby eller Rosengård. Man ska lära känna varandra, man ska komma närmare varandra. Vilket är helt fel taktik om man ska komma till rätta med de här ligisterna. Som sagt, det enda språk de förstår, det är att man sätter hårt mot hårt. Och därför är det ju så sjukt i Sverige att i takt med att samhället gradvis har monterats ner och kriminaliteten har skjutit i höjden, så har också polisen de sista 20-25 åren gjort en extrem förändring till att ha varit ganska så korrekt och hårdför, så som vi vill uppfatta polisen.
till att idag vara någon form av institution där du kvoterar in och det ska vara en så kallad snäll organisation, det är det vanliga flummet. Samma tendensen finns ju i Försvarsmakten också. Polisen ska vara någon form av polare åt de här invandrargängen. Och polisutbildningen, där vet vi också att man aktivt söker kvotera in människor dit också som kanske inte håller måtten. Och det visar, då har du ju två olika krafter, alltså ett samhälle som förråas och brutaliseras. Och då skulle man ju vilja ha en polismakt som också förråades något för att kunna hantera den här kriminaliteten. Men istället har du en polismakt som blir allt mesigare. Och det kanske inte enskilda poliser alla gånger, utan framförallt en polisledning som inte vill att polisen ska agera med de mer klassiska verktyg man brukar agera mot brottslingar. Och det är det som gör att jag tror att det problemet är väldigt svårlöst med dagens politiker och delvis också dagens styrning av poliskåren. De har helt enkelt inte den vilja och den kompetens som krävs för att kunna hantera den här väldigt brutala brottsligheten. Och nu såg jag att polischefen Anders Thornberg gick ut och sa att det kommer ta 5 till 10 år för att lösa det här problemet med skjutningar. Men vi hade ju skjutningar för 10 år sedan också. Vi hade skjutningar för 15 år sedan. Vi har haft våldtäkt i Sverige i 30 års tid, minst. Och man har alltid sagt att det kommer ta några år att lösa det här. Men sen kommer det bli bra. Och det är bara att spola tillbaka bandet till Almedalen 10 år sedan. Alltså, det är klart att de här diskussionerna fanns lite då också. Och det enda som har hänt är att vi har ännu fler skjutningar idag. Vi har ännu mer kriminalitet. På SVT Barnkanalen så informerar man nu om vad rån är. Så att barnen när de slår på Barnkanalen får veta vad som händer när man blir rånad. Det står det, ett rån är en händelse där du ska lämna ifrån dig mobiltelefon och pengar. I Sverige 2019. Så om ni nu hävdar att ni kommer lösa de här problemen om 5 till 10 år. Varför gjorde ni inte det för 10 år sedan då? För vi hade ju problemen då också. Och det är därför vi måste genomskåda den här lögnen. Alltså dagens politiker, dagens etablissemang är notoriska lögnare. De lever i en förnekelsevärld. Och man kan säga, ja men Gustav, Alternativ för Sverige presenterar ganska tuffa lösningar. Ja men det är det som krävs. Alltså, radikala problem kräver radikala lösningar. Återigen, vi har inte skapat problemen. Vi hade väl önskat i den bästa av världen att Sverige inte skulle haft en massinvandring så att vi behövde återvandring nu. Men nu har vi haft massinvandring av massa människor som har kommit hit med onda avsikter. Och då krävs det ju återvandring. Men det var inte vi som skapade invandringen. Och hade vi fått styra hela tiden så hade som sagt återvandring varit helt onödigt. För då hade vi bara tagit emot invandrare som var högutbildade och som hade någonting att bidra med till Sverige. Det är Vänsterpartiets dag idag. Så jag tänkte innan vi rundar av här så tänkte jag höra om du har några förväntningar. Vad tror du Jonas Sjöstedt kommer att säga idag? Kommer det bli snömos eller några förslag? Ja, alltså Jonas Sjöstedt, han är ändå intressant för att jag uppfattar honom som en av få partiledare som ändå har någon form av egen övertygelse och en egen vilja. Så att jag tycker att Jonas Sjöstedt är som partiledare är ganska stark ändå och han har ganska bra framföranden av sina tal. Så det vill jag ändå ge Jonas Sjöstedt, en mycket mer kraftfull politiker än vad Ulf Kristersson är till exempel. Som bara är en total marionettdocka åt andra krafter i Moderata samlingspartiet. Medan Jonas Sjöstedt han är ju ändå en stark politiker på flera sätt. Sen håller jag överhuvudtaget inte med honom i de allra flesta frågor. Även om han också har vissa poänger här och där. Men mycket av Jonas Sjöstedts politiska förslag, de är förlegade. Alltså han pratar om klasskamp och ett klassamhälle som skapas som om det vore 1968 eller något sånt igen. Men alltså det han pratar om, det är ju egentligen invandringsrelaterade problem som breder ut sig över hela Sverige. Det är inte någon klasskamp mellan arbetare och företagare i Sverige. Alltså det där är totalt dött. Den konflikten finns inte, utan dagens konflikt står mellan Sverige och massinvandringen, mellan etablissemanget och folket. Och hans egna påstådda väljare, de man har i alla fall, arbetare. Jag vet inte om det är så många arbetare längre som röstar på Vänsterpartiet. Men de röstar ju på Sverigedemokraterna idag, eller kanske delvis Alternativ för Sverige. Så att Vänsterpartiet, det är ju ett bidragstagarparti och ett parti som invandrare röstar på. Så att jag menar att Jonas Sjöstedts retorik, den är väldigt förlegad. Och han lever lite kvar i en svunnen tid som gör att det här inte riktigt aktuellt idag. Och han pratade till exempel om att det kommer bli skattesänkningar
i kommuner över hela landet. Och då undrar jag vilken värld han lever i. För att det rapporteras ju om att 100 kommuner i Sverige av 290 kommuner, 100 kommuner går med ekonomiskt underskott på grund av invandringen i de allra flesta fall. De kommunerna kommer antingen behöva göra radikala nedskärningar eller höja skatten på grund av den här kostsamma invandringen. Så han lever i en värld där kommunerna sänker skatten för företag. Det där finns inte, utan Filipstads kommun kommer höja skatten för vanliga svenskar för att finansiera den exempellösa massinvandringen som har skett i Filipstad. Den som går runt och tror att det blir radikala skattesänkningar runt om i landets kommuner lever ju inte i verkligheten. Så jag får säga samma sak till Jonas Sjöstedt som jag sa till Ulf Kristersson igår. Öppna dina ögon. Alltså, Sverige, det Sverige du tror existerar, det finns inte längre. Utan det är helt andra problem idag än vad du är van vid att hantera. Och det är därför Alternativ för Sverige behövs. För att de gamla partierna har kört fast i sina gamla hjulspår. Och de har samma metod, samma idé att analysera samhället som de alltid har haft. Men Sverige idag är ett helt annat land än vad det bara var för 15-20 år sedan. Du måste alltså ställa nya frågor, du måste presentera nya lösningar på dagens samhällsproblem. Annars kommer du aldrig någonsin att komma framåt. Så mina politiska förväntningar på Jonas Sjöstedt, de är väl i princip lika låga som på Ulf Kristersson. Ja, ikväll så får vi se vad Vänsterpartiet tittar på, men innan dess så håller Alternativ för Sverige torgmöte på Donners plats i Visby klockan 13.00. Då hoppas jag att vi ses igen och då ser vi dig igen, Gustav. Mm. I egen hög person. Tack så mycket för det här morgonsamtalet, så ses vi klockan 13.00.